Hallå allihopa, jag intervjuade Limpan, men innan videon börjar kan den här videon nå 100 likes. Ni får ta och hjälpa mig samt prenumerera på min och Limpans kanaler. Och nu hoppar vi in i videon. Så min första fråga till dig Limpan är, har du någonsin känt stress över YouTube? Oh, det är en svår fråga för att... inte riktigt så, men i början av sommarlovet... alla har jag som låg liksom som går i skolan. Då la jag upp dagligen videos. Och det, där känner man en viss stress liksom. Men sen när jag började trappa ner nu senare på videos. Liksom lagt upp så här varannan dag, tredje dag och sånt. Så då, då känner jag inte så mycket stress riktigt. För att då har jag liksom tid att lägga ner extra mycket tid på videos. Göra andra saker och så vidare. Så inte nu på scen i alla fall, det är väl det som är mitt svar. All right. Så nästa fråga är då, går du på universitetet och hur balanserar du skola / jobb med YouTube? Jag går inte på universitetet, jag går på gymnasiet i trean. Men hur jag balanserar det? Det är väl... Göra skolan och sen när jag kommer hem så är det YouTube som gäller, göra andra saker också. Sen är det ju klart att man liksom har massa prov och sånt när man går i gymnasiet, men det är väl sånt som man får prioritera först och så YouTube sen liksom. Ja, okej. Fråga till dig, tycker du det är roligast att spela in själv eller är det liksom roligare om man spelar in med en vän, gör en collab eller ja, något sånt? 100% att göra collabs och spela in med vänner och sånt, det är så mycket roligare. När man spelar själv, vissa spel passar bättre liksom att spela själv, kan jag tycka. Jag spelar ju mycket Roblox liksom, så det finns ju massa sådana spel, men oftast så är det roligast när man spelar med vänner liksom, för att då kan liksom båda säga sina åsikter liksom så här. Och man kan spela, prata med varandra och ha roligt tillsammans. Så slipper man liksom sitta själv. Ja, fråga 4. Varför har du inte en Discord-server och finns det någon specifik anledning? Vad har du känt? Jag har inte en Discord-server för att jag inte riktigt har tänkt på det. Det var ändå roligt att du tog upp frågan för att... förrgår var det. Då spelade jag med en person och han sa att han tyckte att jag skulle göra en Discord-server. Så vi får se i framtiden ifall att det blir det. Men varför jag inte gjort det, det är väl för att jag inte riktigt har känt för det. Och inte riktigt haft tiden att lägga ner på det. Ja, alltså det är... Nej, för det är ju väldigt det. Det är ganska privat här på andra plattformar. Man vet ju vad din Roblox är och så. Men det blir spännande att se om du gör det eller inte. Jo, men precis. För att jag försöker så här att lägga all fokus nu liksom på ett och samma ställe. Liksom, och det är YouTube. Men Discord server, jag kan nog säga det här hörni. Det kommer nog absolut komma i framtiden någon gång. Jag ska bara få tid för liksom, typ någon helg liksom, så här, spendera för att göra upp en Discord server. Liksom, hade jag väl tänkt mig. Ja. Okej, så om du ska spela så här off-camera, i vilket spel är det då du föredrar? Menar du Roblox eller allmänt? Det kan vara Roblox eller allmänt egentligen. Vilket jag föredrar. Alltså, Roblox, det spelar egentligen inte så mycket off-cam, utan när jag så här, håller på att rendera upp videos och sånt. Exempelvis, för att ha någonting typ att göra medans. Då brukar jag kanske spela Murmur 2 i Roblox oftast. Det är oftast på kvällar och sånt liksom. Men det är... Så egentligen så kan man säga att du spelar mest liksom när det är dags att spela in en YouTube-video. Ja, men precis. Och sen så är det ju även... Alltså det är mycket så här typ PS4 och sånt. Sen off-cam och sånt utanför YouTube också. Ja. Okej. Med en hel drös med olika spel. Yes. Okej. Så när gav du dig in i YouTube-resan och förväntade du dig att bli så stor som du är idag?
Ja, det var, jag minns faktiskt det. Det var 4 januari 2021. Då, alltså, idén kom egentligen som en spontanare liksom. Jag bara tänkte så här, ja men varför inte liksom. Jag hade typ sett någon sån här Roblox-video tidigare. Jag tror att det var från Duno säkert. Och jag blev inspirerad liksom för att börja. Och tror, alltså, nej, jag tänkte inte riktigt att jag skulle ha nu, vad har jag, lite över 6000 prenumeranter va? Det trodde jag inte, men jag var ändå beredd på att liksom få, ja men ändå så här lite respons och typ kanske få några hundra prenumeranter som mest. Så, det kom väl sen som en chock liksom när man tittar tillbaka och verkligen ser hur bra det verkligen har gått. Ja, okej. Nästa fråga här, jag vet inte om du har fått den på Q&A eller någonting, men det är, vart kommer namnet Limpan Spelar ifrån? Ja, vart kommer det ifrån? Jag har inte riktigt några svar på det, men man kan väl säga så här. Jag gillar bröd och sånt. Mitt namn är väl, jo, alltså, jag har någon gång blivit kallad Limpan liksom. Mitt namn, det är typ ett sånt namn. Alltså, mitt namn det är ju Linus liksom. Och det händer väl att man ibland blir kallad det. Det har hänt någon gång så här för länge sedan och då, ja men, och så blev det sen bara typ att ta då namnet. Sen så har jag ju lagt till spela liksom i efterhand. För att liksom, ja. Jag hoppar över en fråga här för jag frågade den precis innan intervjun. Så det är inte lika spännande för mig. Men kommer det en fortsättning på Skyblock-videon med Duno? Eller Skyblock-videosen egentligen? Vi har inte pratat om det någonting riktigt, men jag kommer en fortsättning på det. Det får vi helt enkelt se. Vi får låta tiden avgöra. Just nu så försöker jag spela in mycket liksom så Roblox och sånt. Jag har lämnat lite Minecraft på kanten liksom, men om jag liksom kommer tillbaka till Skyblock så, ja, alltså, vi får helt enkelt se vad det, inget är bestämt just nu, men kommer någon mer avsnitt av det? Ja, kanske. Ja, och då är det en lite så här framtidsfråga och bara vad du tror. Och det är då, vad är ditt mål till slutet av året? Till slutet av året. Alltså, jag har ju sådana här långtidsmål va, och det är typ att kunna säga leva på YouTube. Men till slutet av året så, ja, det är väl bara att fortsätta liksom kämpa på med YouTube. Öka kvaliteten på thumbnails, videos, redigering och försöka bli lite mer konstant också med att lägga upp, för att ibland så kanske det dröjer en viss tid innan videos kommer upp. Men ja, försöka bli lite mer konstant. Jag ska försöka hålla det liksom till varannan dag, hade jag tänkt. Ja, och här är en också ganska vanlig fråga, men vad var alltså i början av din YouTube-resa och vad är idag din största inspirationskälla när det kommer till YouTube? Alltså, förut, då var det ju, alltså, ja men då var det liksom så här Roblox-youtubers liksom. Det var ju de som fick mig att liksom börja just med Roblox va. YouTube, det har jag alltid tyckt vara intressant och sånt. Men just att börja med Roblox, spela Roblox, det är typ så här, ja men Duno, Tom liksom, de har varit en stor inspirationskälla så här i början och sånt. Just nu, alltså, jag menar, jag kan inte riktigt säga att jag har någon sån här inspirationskälla som jag går för just nu, utan jag liksom gör sånt som jag tycker om nu. Nej, jag har nog ingen inspirationskälla just nu faktiskt, utan jag kör mitt eget race liksom. Ja, okej. Och detta är den sista frågan och det är om du skulle få möjligheten att gå heltid på YouTube, hade du gjort det i så fall? Absolut, absolut, det hade jag gjort 100%. För att alltså, som det ser ut just nu, jag går i skola, lägger upp videos sen när jag kommer hem liksom och sånt. Det är stressigt liksom.
Om jag hade kunnat i full tid, då hade det ju liksom kommit videos varje dag och sånt. Det hinner jag inte riktigt med som det är just nu. Men jag hade absolut gått full tid på YouTube. Det är liksom, det har alltid varit en stor dröm för att kunna liksom leva på något som man, ja, men som man verkligen tycker om. Min stora passion liksom, det är ju liksom att göra videos, thumbnails och spela in helt enkelt. Och spela, allt sånt. Ja, det var den sista frågan. Men jag får tacka dig så himla mycket för att du kom på detta. Yes, tack så mycket för att jag fick vara med. Och vi ses i nästa.